Välkommen till Carpet eBay. Jag heter Jenny och skulle vilja ta med er på en resa till Mod och visa er kulturen och hur mattorna produceras. Staden Mod ligger i östra Iran, 300 km söder om Mashhad. I våra dagar är staden mest känd för sin mattindustri. Ett tecken på det är att ett av stadens monument visar en kvinna som spinner garn. Liksom alla iranska städer har modet på moskéer, en stor basar, och i stadens äldre delar är bostäderna byggda av soltorkad lera. Mattor knyts huvudsakligen ateljéer med anställda knytare. Vid de stora vertikala vävstolarna sitter knytarna på rad och småpratar eller sjunger under arbetets gång. Ibland ser man småbarn leka intill. Ullen som används kommer från traktens får. Den är fin och mjuk, har mycket animaliskt fett och lämpar sig väl för mattor. När fåren klipps ska ullen kardas och spinnas till garn. Detta sker antingen i spinnerier eller på enkla spinnrockar ute i det fria. Sen lämnas garnet till färgerier. Det krävs erfarenhet och kunskap för att få den rätta nyansen och för att luggen ska behålla sin lyster genom åren. Såväl naturliga som syntetiska färger används, men till finare mattor börjar man allt mer använda endast naturliga färgämnen. I Mod används huvudsakligen två mönster. Det ena har en central rund medaljong omgiven av heratimönster, även kallat fiskmotiv. Det andra är ett rutmönster med växter och djur i rutorna. Trädgårdsmönstret som ska föra tankarna till den persiska trädgården med grönska och vattenkanaler. Trädgårdsmotivet som ska föra tankarna till den persiska trädgården med grönska och vattenkanaler. Trädgårdsmotivet kommer ursprungligen från Bakhtiari-folket i västra Iran, men knyts idag både i Qom och Mod. På vävstolen hänger olikfärgade garnistan och framför sig har knytare mattans mönster uppritat på en pappskiva. Verktygen utgörs av den stora böjda kniven, typiskt för östra Iran, och en tung kam för att packa samman väven. Knytningen börjar med att knytaren tar en bit garn, trär den runt två varptrådar, drar åt och skär av överflödigt garn. Knytaren tar en titt på mönstret, byter färg och gör en ny knut och fortsätter sitt tålamodskrävande arbete månad efter månad. När mattan är klar skärs den ned från vävstolen och varptrådarna knyts samman till en frans. Sen ska luggen trimmas och mattan tvättas. Därefter läggs den ut på marken eller ett tak för att torka i solen. Sen ska den hitta rätt köpare. Iran har ett behagligt klimat och mycket av mattaktiviteterna kan därför pågå ute i det fria. Artistiskt och tekniskt har mattor från Mod stora likheter med mattor från andra delar av östra Iran. Mashhad, Kashmir och Bijand. Mattor från Mod har eleganta, lugna mönster och ett gediget utförande. De passar väl in i sobra miljöer. Carpet eBay hoppas att ni har haft glädje av resan till Mod. Välkommen åter!